Just det, grattis. Tack. Det är tisdag 17 mars 2020 och jag fyller 20 och nu kommer en bil som vill åka ut här. Och sen det man gör nu är att man bara svänger höger och så kollar man efter cyklisterna om man vill. Sen åker upp av bron och nu ska han över här igen. Du får jättegärna. Varsågod koningen. Ja, riktigt koningbeteende. Ja. Damrörar, välkommen till en ny video. Jag tänker att jag vloggar lite då. Ja. Det kan bli nice. Jag fyller år idag, jag fyller 20 bast, vilket är... Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Men jag är inte tonåring längre, men det är alltså 20 är väl nice, folk tänker om systemet, samer, bla bla. Jag tänker själv så här, hur ofta kommer jag hänga på systemet? Nej, men jag vet inte, jag kommer inte hänga på systemet så mycket. Jag kommer inte dra dit idag i alla fall. I alla fall, det vi ska göra idag är att boysen ska hem till mig. Vi ska grilla lite, kanske basta, bara softa, dega lite. Så det blir nog nice, det är tisdag idag så man kan inte gå ut och, du vet, bara kötta liksom på klubben om man säger så. Eller något liknande, så det blir ganska soft idag. Sen har vi liksom viruset som snurrar runt hela världen, så man blir ganska begränsad. Så det är inte så jävla kul att fylla år nu, men det är skitsamma. Nu ska vi hämta upp ett riktigt nylle vid Gullmarsplan. Och sen ska vi hämta kött. Tjena, tjena. Yo man. Här har vi Krulltott, a.k.a. Greven. Grattis. Nej. Jo, grattis. Åh jävla, tack. Varför? Tack. Oh, jag tror vi står lite dåligt till, vänta, vänta. Vad fan, har han varit på system? Men jag får ju dock, får folk langa till mig nu? Ja. Då får det va? Ja. Ja, men då så. Tack så mycket Kasper, men fan är som det. Eller jag vet inte om det är systemet, men jag känner att det är en flarra liksom. Den största jävla langaren när han bara går in i fönstret och bara ger en flaska alltså. Jag tog flaskan och åkte iväg. Då har vi langan. Ja men kolla, vilken champagne. Oj. Passar ju bra till, från bartenden liksom. Ja, men du fyller ändå 20. Kunde inte bara mixat en drink till mig och bara... Bara komma med. Ja, komma med. Ja, typ ja, korre strumpa liksom. Ja, när du fyller 21. När jag fyller 21. Okej, tack så mycket Kasper. Tack så mycket. Yeah! Vi är framme! Och vi tänkte faktiskt plinga in här och hämta lite... Vi ska se vad det blir för kött idag. Jag får se om vi får gå in här och filma ens. Men vet du vad, idag... Idag är vi VIP. Idag gör vi vår grej, jag känner ändå det. Man fyller år en gång om året så... Ah, det ska vi. Här har vi han! Det är bra eller? Ja, det är bra, det är bra. Det är fint. Ja, här har vi lite godsaker. Alltså, det här är riktigt kul. Han är här igen alltså. Och nu är gänget här. Ja. Nej, men... Ja, ska jag köra lite eller? Ja, men kör lite en review. Ja. Vad har vi? Nej, vi tog lite entrecôte här. Riktigt fina bitar. Ja. Så att... Här tror jag ska duga här. Ja, fan vad kul. Sen... kör vi lite... Har vi lite nya korvar som vi ska med komma fram. Så jag tänkte det lika bra att ha till grillningen. Jag måste säga såhär, jag och farsan har tvättat grillen alltså i flera timmar. Den är helt såhär sprillan som ny nu, så det blir bra idag. Nej, men det är kul, för ni kan ju säga vad ni tycker, för vi håller på att ta fram lite nya smaker tror jag. Vad är det för korv? Det är typ en ungersk korv, så lite paprika, vitlök och lite sånt där. Så att det är bara att hugga in och köra. Tusen tack alltså, fan vad nice. Ja just det, förlåt alltså, grattis. Det gör jag, tusen tack där med alltså. Ja, men grymt. Tack så mycket. Ha det bra. Tack så mycket. Ha det bäst. Wow, de här är schyssta alltså. Men det var en fin födelsedagspresent känner jag. Lite korvar och lite kött. Ja, nu, just det. Vi ska ringa ett samtal nu. Grejen är så här. Josef Locko har i sin tatueringsstudio här. Alltså precis här bredvid. Så vi ska ringa där och fråga ifall... Kom hit, Dax. Anton ska göra en tatuering där. Vi tänker att han ska göra något roligt. Bara smyga in lite snabbt. Ja. Så vi ringer och kollar vad han svarar. Okej. Josef kommer till sin tatueringsstudio och ska göra en rolig tatuering. Vi tänker på Anton. Han är känd för... Visa den bara. Där har vi den. Den är lite röd och lite flimrig nu men... Ja, jag la en snap på den innan. I alla fall, så vi tänker att Dad ska tatuera något såhär... Kaggen eller något sånt här kul. Så han kommer om en timme ungefär, 40 minuter nu. Så vi käkar lite sabbat så länge. Locko alltså, hoppas han gör något riktigt jävla kul alltså. Ja, jag vill se. Du får inte göra en prick alltså. Det ska vara något. En text alltså. En text eller smiley? En smiley jag taggar på. Snyggt. Det är ju dags. Tatuera sig. Min första tatuering. Aldrig tatuerat mig innan, men nu är det dags. Det är dags att tatuera det. Inte mig. Här har vi. Kom hit. Här är offret.
Anton ska, du har aldrig tatuerat någonting innan va? Aldrig någonsin, så det är första gången. Pröva lite. Du får göra något riktigt sjukt. Pröva lite. Pröva lite. Kan jag kladda lite på? Provkörningen. Jag kanske tatuerar Anton liksom, men vet. Det är en jävligt fel studio måste jag säga. Det är riktigt nice. Det är dags. Jag hoppas att det gör ont. Ja, det hoppas jag med. Nej, men jag är hård. Vad ska du ha det? Fy fan vad hårig. Jag är riktigt hårig, en hårig arabien. Ska du säga så, eller vill du ha det så? Ja, så är mest nice, men det är här nere kanske. Här? Ja. Så? Tror du det är ont här? Ja, jag hoppas. Ja, okej. Okay. Känns det bra så, eller ja, ska det vara så här? Nej, sidan sådär. Så. Det är mest nice. Hur känns det? Ja. Fan vad hårig det är. Det här trodde inte jag när jag vaknade morse. Inte heller. Kolla nu så att det är rätt stavad och grejer. Jag kollar inte med senare. Kaggen. Kaggen. Ja, men det blir bra. Det är min första tatuering. Det är min första tatuering. Det är ju asnice här. Okej, där är det ju, där gör det inte ont eller? Asså, oh my god! Det blir jag fan nervös! Okej, Josef, var ärlig. Kommer jag göra ont? Ja, jag hoppas. Vad sa du? Du kan få hålla mig i handen om du vill. Det är så fan. Hey, lugn. Bort, mannen! Mannen! Lugn! Vänta. Innan du släpper in er. Stryk inte ner! Fuck! Lägg av, du får inte röra så den blir släppt. Ja, det blir rör inte alltså. Det blir arabiska bokstäver istället. Det är kinesiska. Fuck! Jag driver inte. Jag driver inte. Men rör dig inte, lugn dig, det blir snett. Skiter om det blir snett. Nej alltså, om det blir snett jag bryr mig inte. Det är ont som fan, det är ont som in i helvete. Nej, det räcker. Jag driver inte. Kläm på kaggen. Fyra. Kläm, ny. Okej, nu. Det där gjorde ont. Alltså jag vet, det är det största och mesan. Är det klart? Get the fuck up. Alltså, what the fuck, alltså, jag tror men han måste platta in, lugn! Hur tyckte du det gick? Var han jobbig att tatera, eller? Fan, vad är det här för mes? Ja, det är så. Jag sitter och pratar. Ja. Men nästa gång så blir det bedövning sen då. Det blir ingen nästa gång. Nej, det är jättebra. Gör det ont att ta bort en tatering? Ja, det gör ondare faktiskt. Det gör ondare? Ja, nice. Ja, men jag ska inte ta bort den här för att följa med mitt liv. Det gör det? Ja. Ja, men då är vi klara. Fan, det blir grymt. Är du nöjd, Anton? Helt rätt. Alltså, det ser bättre ut än vad jag tror faktiskt. Det är din första tatuering. Och du skriver liksom kaggen på den. Det är helt sjukt det. Det här skulle tydligen vara det minst smärtsamma. Alltså det minst smärta. Okej, hur ont gjorde? Skala 1-10. 9. Det var så. Alltså, det är starkt i mig. Och jag har ändå tagit mycket sprutor och grejer. Ja. Nej, alltså jag tror inte ni fattar hur spontant det var. Vi var och hämtade kött här, vi såg Josefs studio här. Vi bara okej, vi drar en pling och kollar. Och så, du har aldrig tagit del till det, nej, men det fick bli så. Det fick bli så. Tyckte du det var nya? Nej, alltså det gjorde ont som i helvete. Man såg på att han tyckte det gjorde ont på riktigt. Ja, vi är dömt till mig nu, vi ska gilla lite kött som vi hämtade som har legat i bilen nu typ 2 timmar. Kaggen! Den här alltså. Den här skojar man inte bort. Nu finns den på 2 ställen på. Vi är hemma nu, vi tänkte grilla lite. Kolla vad som gör oss. Tja. Så vi är ett gäng och Daniel håller på att leka runt med... Vi sitter och krimskramsar. Ja, nice. Är vi hungriga? Vi är riktigt hungriga. Helt okej alltså. Det är kallt. Mm. Mega hungriga. Ja, hur mår tatueringen? Bra som fan. Ja, det är så. Mm. Alltså tänk, du har 2 kaggar nu. Ja, den här och den här liksom. Ja, snyggt. All right, vi ska grilla lite. Ni har sett det vi har. 2 entrecôter. Tack så jättemycket till Gudrums igen. Jävla konungar. Vi har massa jävla korv. Och jag tänker att... Kommer vi palla allt där, känner jag? Ja. Vi kommer att åka det. Oh,
Kan passa på att säga att den här är nytvättad och grejer. Shout till farsan, han vill ha en shoutout till videon för att han har gjort det tydligen. Han sa det. Så nu fick du det, jättebra. Ja, nej men det kanske inte är så stor skillnad, men tydligen så var farsan sa att den var så jävla snuskig i grillen. Han bara, fy fan vad vidrig den var. Så, nej men nu är den ren och fin och vi ska ha konungkött på den. Så det, nu förstör vi den igen. En grej jag är rädd för, det är att jag vet inte hur mycket gasol jag har kvar. Det var skitlänge sedan jag bytte. Okej, okay, du ska handla med kött. Antikå, det är väl bara salt och peppar på det va? Det är ingen marinad. Ja, nej, det är gott kött från början liksom. Ja, men precis. Det, är lugnt. Det var det vi misstänkte. Kör vi. Fireball. Ja. En annan viktig grej med att tvätta grillen, städa grillen, det är att det inte lägger sig för mycket fett där nere. Nej, det var det. För, ja, och då kan det bli jävligt kul. Ja. För jag var som polare en gång, så slängde vi på. Och så bara, ja men fan, vi stod ut och spelade lite boll. Och så bara märker vi hur det kommer ut eld från sidorna här. Och då har det legat massa gammalt fett där nere som börjar brinna. Det var exakt. Det var gammalt fett som var intorkat i det där. Och det brinner som in och helvete. Nya knives. Den här är helt vild alltså. Och här har vi, hur mycket var det här? Det här ligger på 1400 är det där. Är det ett och ett halvt? Okej. Nu jävlar, det brann inte kvar, förstår ni? Okay. Man måste ju slå en smäll i köttet för att verkligen fatta att det är på riktigt. Ny skärbräda och ny kniv. Bra kött. Okej, vad tänker du? Vill du ha såna bitar eller vill du ha små, ganska sån här långa typ? Ja, exakt. Man vill inte ha det fyrkanter liksom. Nej. Oj, den här var skön. Och... Så det är bara bra. Snett. Det här ska vattnas i munnen. Ja, men det här blir nog bra. Vi skär upp lite. Daniel och Linus som ni ser i bakgrunden, de fixar lite korvar. Om vi kan gå över till dem. Vad gör ni då? Vi kryssar i lite här. Kör lite kryss på korvarna. Så att de inte spricker när man grillar och så blir det liksom... De blir lite snyggare helt enkelt. Yeah! Let's go! Yes! Vi är redo, vi är... Vänta. Är det slut på gasol? Nej. Brinner den? Ja, det gör mig inte så mycket. All right, vi kör på snabbt som fan då. Det är salt och peppar som vi vill på det här köttet. Det är liksom, man behöver inte marinera sån här kött för det är redan konung från början. Så först salt, sen kör vi lite peppar. Kan du smälla in en snabbis? Locket. På varje sida? Vi kör på varje sida. Nej, det kommer inte räcka så. Det var mycket högre förut. Ja, men nej, kommer inte. Har någon varit upp med locket? Nej, det var på 250 förut. Nej, den är på 100. Alltså det är gasen. Tror gasolen är slut? Nej. Men, okej, om du åker nu med den där, du är hemma på 10 Miniati. Gasolen är slut, vi har ett problem. Det är nästan som att vi ringer 112. Vi gör det. Ska vi göra det? Men fan, de är upptagna med kolla. Fan, ja, det där får vi inte snacka om. Fan, förlåt. Så blir den gulmarkerad. Förlåt. Men kolla mitt nya skärp. Ja, det blir det. Ja, jävlar. Ja, kolla här. Leksaksskärpet alltså. Jocke Lundell skit. Oh, roast! Fast, yeah. Det är ingen skit så, men alltså, det är ändå så här Jockeboy grejer. Ja. Och honom, ja. Han är en trevlig kille. Jag ser snyggt, ja. Kungarna på Tylösand, där kommer vi, eller? Ja, oh, nice. Här dog min mikrofon, jag vet inte varför min mic är sämst. Men jag vill bara säga att vi skulle grilla, vi har ny gasol och vi kör. Och där, oj, men kolla vad fint. Ja, vi nyper tag i köttet och vi smäller på det. Och ni ska bara höra ljudet. Ljudet, alltså ljudeffekten var... Alltså den var sjuk. Den var riktigt jävla fin. Nej, det var helt sinnes alltså. Det var galet. Det var galet alltså. Jag vet inte om ni hörde ljud innan för min mic är helt knasboll.se. Jag hatar röda, men skitsamma. I alla fall, vi smäller på köttet. Vi har ny gasol. Theo och Anton bara hämtar det. Vi smäller på lite KB-köttet. Nej, ska jag bara. Det är antikå. Jag har sagt det 1000 gånger säkert. Men nu är det salt och peppar som gäller. Nu är vi igång. Vi är lite korvade, roliga korvar. Och vad du kör. Vi köpte myggor då, så vi använder mygga istället. För min andra shotgun mix jag har på cam funkar inte. I alla fall, vi kör vår grej. Vi vänder på köttet där precis. Oj vad vackert, vi vänder på det här nu. Och det är så vackert, ja då. Vissa är lite tjockare än andra. Så det gäller ju att arbeta så här. Ja, det är så fint alltså. Så har vi den här rackaren här. De sitter åt lite här. Men det löser man med lite Weber-verktyg. Ni vet vad jag gör alltså. Jag kan ju mina grejer om jag säger så. Maten är klar. Let's go. Potäter. Lite såser. Vi har trevlig dryck. En sallad. Vi har korvar. Vi har helt nya bestick. Som det står... Samuel på. De här är liksom new in. De här är factory new. De är ju Star Trek med tanke på att det står ju någonting på dem liksom. Också. Det är trevligt om vi går över hit också. Vi har också entrecôte som är redo. Vad tyckte du om korven? Jävligt god alltså. Den var det? Ja. Ah, okej, nice. Det gillar vi. Vi har lite vitlöksbröd som väntar på oss i ugnen. Oh, känner du doften?
Ajajaj. Så det är klart alldeles sagt. Det är väl det vi jobbar med idag. Grabbar, jävligt kul att ha er här idag. Kul att ni ville komma. Hoppas maten smakar. Och jag tänker bara poppa skumpan om ni vill. Vinflarran eller... Jaha. Eller greven, ska vi vaska en flaska? Vaska en flaska med greven. Input music. Ja! Yeah. Skulle vaska en flaska? Ja men nej men vi avnjuter maten helt enkelt. Jag vet inte, vi kan typ köra en timelapse med lite skön music så får ni inte höra vad vi snackar om. Ja. Tja, tja. Ja, må han leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Samuel som fyller 20 år. Hipp, hipp. Hurra, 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 hurra! Tackar, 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 tackar. Fin ton du tog där. Tack, många. Nej, men det... Nej, men fick den här av Kasper förut som du såg i bilen när han langade inte mer. Så jag tänker att vi öppnar upp den. Nu vet jag inte riktigt hur kall den här kommer att vara. Men jag tänker väl att den här ska vara god eller vadå? Oh! Oh! Det gjorde jag! Yeah! Yeah! 3, 2, 1! Nu! Ja! Yeah. Och jag känner kalorierna när jag bara trycker ner den här sleven alltså. Åh jävlar! Lite paketöppning då av grabbarna då? Ja. Okej, vad är det här? Vem är det ifrån? Alla. Det är från allihopa. Okej, okay, allihopa. Det är från Theo. Det är från allihopa. Ja. Ja, plock i pinn. Nej men det är grillspett, det är skitbra. Det är fan vad trevligt. Fan Peter också. Snyggt, snyggt, snyggt. Fan vad mycket grillgrejer jag har fått i julklapp och födelsedags... Alltså, det är helt sjukt. Studenten var ju helt... Ja, studenten, studenten var... Det var bara grillgrejer. Det är jättesvårt att hitta någonting till dig. Jag fick en grillbok idag av mormor och morfar också. Och en grillförkläder, ja ni såg ju. Jag pratade om din jävla kära grill alltså. Ja, men jag gillar grillen. Men ändå så sköt jag inte om den. Ja, här har vi en grill. Det här är nice. Jävligt nice. Steka äggrön. Tack så... Nej, kan jag? Ja. Tack som fan boys, tack som fan. Nej. Jävligt skyr. Ja det här, oj, även vad jag ser. Vad fan är det här? Nej, för pirre eller? Sata, vad? Ja, det är så här man använder i, där vi käkade jättepizzan. Ja, jag tänker vara på det stället när jag ser den här. Han som har gjort den också. Med matkomma. Ja, oh, den här kan man ju bita myt på en ny nivå alltså. Åh jävlar, det säkert att säga. Så ska göra. Nej, men Sveriges alltså, största hamburgare kan använda den. Ja, Sveriges största hamburgare. Vad säger ni? Vill du ha en sån video? När vi flippar burger med den här. Och sen bara... Ja oh, jävlar, tack så fan. Jag ska ju laga all mat på grillen. Jag ska ju sticka ägg på också. Ja. Några stekpanna och lite... Jag kan ju lunch, frukost, middag, allt det. Fan vad schysst. Tack så fan boys. Tack så fan. Nästa grej. Du är fredag som fan. Jävligt schysst. En grillväska. Du fucking driver med mig. Du driver med mig. Alltså grill. Alltså det är helt sjukt. Ja då. Och jaha, det är grillverktyg alltså. Ja. Och jävla vad nice. Det är såhär deal, ordna dealväska liksom. Oh! Ja då, ja då. Ska vi se, hur ska vi tortera Daniel idag? Börja med att trycka in den här i stjärten på honom. Här är ju grillpinnar och grejer typ. Här är ju nice, en borste, en riktigt bra borste. Här kan man pensla på lite marinad ser jag. De här, jo men jag vet vad de här är till för. Ja precis, en knife. Här har vi lite sticks för att bara sticka liksom in i köttet. Och här flippar man bara helt enkelt. Tack som fan boys, verkligen, stort tack. För alla presenter, ja, verkligen. Ja, men tack, tack, tack. Ja, ja, vi skålar på den och sänker den enhet. Skit i Daniel. Okej, okay, nice. Vi ska dra ner och basta nu. Ner i vattnet. Så det tar väl någon minut att gå ner dit. De här grabbarna, ja, de... Vi ska frysa ihjäl. Ja, ni fryser ihjäl. Ni tänkte göra det. Ja, ja. Vi andra tänkte steget längre, men ja. Ja, Daniel och Theo är redan där nere och satt igång basten. Så vi kommer direkt till värmen liksom. Fy fan, han sket ju ner sig totalt. Nej. Ja, han har bajs i byxan. Vem då? Linus! Åh, oh, fy fan! Han sitter tisch där inne. Brann, hur ska vi få in alla här? Alltså, Kasper, har du bastat någon gång? Ja, någon gång, men jag brukar inte basta. Varför då? Man, vad fan ska jag gå in bastu för? Nej, du får plats... Tre pers och vi är typ sju, är du skön eller? Ja, sista man in! Yeah boy! Tjena, tjena. Åh, jävlar. Är det varmt eller?
Det här är när vi ska sitta och dega. Ja, grejen är, jag verkar vara den enda som kommer bada. Alltså, helt ärligt, om man badar bastu, eller bastar, då hoppar man fan i och badar. Även om det är kallt vatten så går man in i bastien. Eller det är väl så man gör, jag fattar inte grejen. Det är så jag alltid gjort, även om det är... Klockan är 22.01, det blåser som fan och det är typ 30 minus. Ja. Och då hoppar ni i vattnet. Mår du bra? Jag mår bra. Jag har badat i januari. Jag mådde jättebra då också. Jag kan säga så här, jag badade inte ens förra året. En enda gång tror jag, för det var så kallt. Sjuk är du alltså. They will run out now. No, they can hang for it. Yeah. Oh bra, vad kallt! Fuck! Helvete! Ja, de är riktiga pussis, de här grabbarna, så de... Vi har bastat klart nu. Ni fick se ett litet klipp där precis från min lur hur det blev. Ni var jävligt nice, vi har suttit där med en timme softat. Så grabbar, hur var det att bada? Var det varmt och skönt eller? Nej, det var inte alltså, nice. Det var skitskönt första sekunden. Sen resten av tiden då ville jag bara dö. De här har inte varit med på 5 AM badet liksom. vi har shout till Ali, vår pooler, som gör det varje morgon. Badar i vattnet. Alltså 05.30 varje dag. Och de här klagar på det här när man kommer från en bastoppare och sen direkt in i en bastu. Nej, men det var nice. Det var nice häng. Vi drar upp och tar en dusch nu, för nu jävla gnäll. Ja, jag kommer sätta mig och fucking dö. Nu splittras vi. Och vi delar samma virus. Vad fan säger du? Vill du också ha det? Nej, kan jag också ha det. Nu är vi tre. Boys, tack för att ni kom. Tack för idag. En fråga bara. Nej, jag har ingen fråga egentligen, vi ses imorgon. Tjena, tjena. Ja, du stannar här eller? Ja. Alltså du har hoppat runt från... Hotell till Ernst till... Alltså du, vänta, du sover på två hotell. Ja. Och hemma hos Linus. Ja. Och nu sover du här. Ja. Det är helt sjukt. Bara en comfort hotell, big cred till er, för jag har inte betalat en shit för det. Får jag se nya tatueringen då? Ja. Hur känns det med tatueringen? Alltså det känns bra. Jag är fett nöjd. Jag ska nog faktiskt bygga på den. Såhär, hjärtan och kaggar och sånt här. Ja, ska göra mage och grejer. Mage och sen när du deffar ska du göra abs där, eller vadå? Här ska jag göra abs. Han var en puss innan han gaddade sig. Jag skulle vaska en flaska! Ja, då tänkte man shot som om man var på jackpot liksom.